Kan Afane slutligen skicka in den här frisparken mot den bortre ytan. Mitch kommer snett och det är mål! Denny Avdic nickar in 1-0. Snacka om drömstart för AIK. Och Kaldurs för Gais och nye målvakten Damir Mitch som kommer helt snett i den situationen. Skönt för Avdic naturligtvis, som ju var en av dem som hade en tuffare säsong förra året. Perfekt timing här får vi säga. Afane snor några meter på den här frisparken. Det gör han faktiskt. Flyttar på fram bollen rejält när domare Al-Hakim inte ser. Vänder ryggen emot. Högklassig frispark. Nicken i mål Avdic. Mycket fin även den. Mitchum. Ja, inte kommer att vara nöjd med det ingripandet.